Det hände en incident på premiären så att Hanna slog mig blodig. Hanna råkade slå upp min mic i munnen så att jag spräckte läppen och började tokblöda. Och jag bara, åh, shit. Och så, ah. Men jag var just det här att det var liksom den här vampyrkänslan. Förstår du varför jag ville att du skulle vara här? Ja, jag förstår. Förstår du nu? Jag grät så mycket under Theo-låten. Alltså, jag var helt förstörd. Det var så bra, men what the fuck hände? Nej, det var bara att jag fick en fläskläpp. Så nu är det bara? Så alltså, du såg ut som en vampyr på scenen. Nej. Alltså, jag satt och bara, alltså, din röst är helt fantastisk. Den har aldrig varit så här bra. Nej, det är helt sjukt. Den har aldrig varit så här bra. Och du vet om dig själv också, säger jag. Nej. Du har fått hybris. Nej, förlåt, nej. Nu ska jag testa. Det här är ju hennes 50-årsfest, 50-årsshow. Men hon ser ju allt annat ut än 50. Hon har ju föryngrats typ 10-12 år under den här tiden hon har hållit på med den här showen. Och det är för att hon gör någonting som hon verkligen älskar nu igen. Jag är superstolt.